Hej och välkomna Olsson Pars produkttips. Idag tänkte jag prata lite om axlar och kraftöverföringar. Men visst är det bättre att förekommas än att bli förekommen. Här har jag framför en kraftöverföring och ett axelskydd. Det här kan drivas till vad som helst och när som helst. Detta är helt frigående sortiment som vi erbjuder dig på Olsson Pars. Men först lite säkerhetstips, saker du ska tänka på. Se till att hålla skydden i axlarna rena och säkerhetskedjorna hela samt smörja alla delar. För man vill inte vara med om tillbud som att någon fastnar i axeln. För det är stora krafter vi pratar om och det stannar inte av sig själv. Och tänk på att aldrig vara mellan traktor och redskap med en roterande axel i drift. Här har jag en standardaxel i vårt sortiment, artikel 411-275. Den används och ingen specialfunktion erfordras egentligen. Angivet värde gäller vid 5 graders avvinkling på knuten och 1000 timmars livslängd. Här har jag också ett skydd. 412-375. Ett axelskydd som är inklusive kedjor. Detta axelskydd passar axlar till olika fabrikat med citron och trekants eller stjärnprofil. Och det finns också inklusive kedjor och allting du behöver här. Så här följer kedjorna med. Vi har också säkerhetskedjor som säljs separat. Väldigt enkelt inköp med snäpplåsning. Ligger här inne. Det är artikel 439-6583. Så har du frågor om fundering om kraftöverföringar så ring gärna vår kunniga innesäljavdelning. De guidar till rätt val vilken kraftöverföring du behöver till din traktor och vilket skydd du behöver. Tack så mycket. Hej då.